har vi en som tar ett lån på 75 000 kronor. Lånet ska återbetalas på fem år med lika stora amorteringar varje månad. Hur stor är amorteringen per månad? Så Då kan vi först titta på antalet amorteringar. Jag tar 5 multiplicerat med 12. Det är 5 år. Och Varje månad skulle jag göra en amortering. Så Det är 12 gånger per år, alltså 5 gånger 12. Och Det här är 60. Så att Man gör 60 amorteringar. Så Jag tar då 75 000 och dividerar med 60. Så får jag 75 000 delat med 60. Och Det blir 1250. Så svar. Eh, amorteringen är ett tusen kronor varje månad.